Radioprofilen Roger Nordin var med om en dramatisk händelse efter onsdagens sändning av Riksmorron Programledaren satt och jobbade på kontoret när han plötsligt satte en apelsinbit i halsen och höll på att kvävas. Men ingen på kontoret såg vad som höll på att hända och Roger Nordin fick gå ut och vinka till sig uppmärksamhet. Det började rinna fragda ur munnen och då såg de andra att jag höll på att dö, säger han. Men då ryckte Sebastian Vogd, som är marknadschef på riks in- och tog ett grepp runt midjan på programledaren och tryckte till. Men det hände ingenting. Han försökte en andra gång och då flög apelsinklyftan ut. Och det räddade livet på Roger. Programledaren Laila Bagge såg händelsen och hon tyckte det var väldigt obehagligt att det kan gå så fort och bli så allvarligt. Han kunde ju för fasen ha dött om ingen hade hjälpt honom. Efter händelsen var Roger väldigt chockad, lika så alla hans kollegor. Och under torsdagen så pratade man om händelsen i radioprogrammet. Och flera lyssnare tackar marknadschefen Sebastian Vogt för att ha räddat livet på Roger Nordin.